Varmt välkomna ska ni vara till nyhetssamtalet på Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson. Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson har väckt indignation och kollektiv vrede hos regeringspartierna när han i en debattartikel i Aftonbladet efterfrågar att det svenska EU-medlemskapet bör omprövas med hänvisning till den växande överstatligheten och minskade svenska självständigheten. Dock nämndes ingenting om något utträde för Sveriges del ur EU. Och med oss för att kommentera detta har vi ingen mindre än Roger Richtoff som har erfarenhet just av att sitta i riksdagen med Sverigedemokraterna och har haft direktkontakt med Jimmy Åkesson. Varmt välkommen. Tack så mycket. När Åkesson säger att det svenska EU-medlemskapet ska omprövas, vad är det han menar då egentligen? Ja, det kan man ju tolka lite olika, men jag ser det ju så här att vi hade ju då en linje i partiet när jag började under ganska många år att vi skulle lämna EU. Senare så blev ju Jimmy Åkesson tyckte att man skulle förändra inifrån. Vilket många av oss sa att det kommer inte gå. Och hur gick det? Då har ju hela tiden har man ju flyttat över de här beslutfattningen. Sveriges lagar och så vidare styrs inte av medlemmar eller röst. Man röstar inte på det. Utan det är EU som bestämmer. Och nu har vi kommit iväg sen så att även han vaknar och partiets lilla grupp i ledningen vaknar och säger att vi måste i alla fall protestera. Vi måste göra någonting. Då har man det sagt. Va? Under tiden så finns det ju, mig vet lite när jag tittar, vad är förslagen i riksdagen? Det är ju där man debatterar. Ja, man kan ju välja att gå ut i media, då får man lite uppmärksamhet. Och så väcker man igång det här onödiga partiet, Liberalerna. Mm. Det är ju fullständigt onödigt parti. Och de kan gå ut och kritisera det här då, men de får sin sagt. Och sen kan man flytta lite grann närmare nästa gång. Jag tror också att Jimmy Åkesson har ju sagt i Göteborgsposten att han absolut inte vill lämna EU. Nej, han vill inte det. Och då är det så att den diskussionen förs ju inte bland ledamöterna, riksdagsledamöterna, vad man ska göra. Vi förstår att man kan inte säga så här till EU imorgon, vi lämnar er imorgon. Det går inte. Utan det här är ju noggrann planering. Men den vitsen med att vara tuff, att man kan tänka sig att lämna EU, det är att du skickar en signal att det här går inte längre. Vi måste ta tillbaka makten till väljarna i Sverige. Nationalstaten ska bestämma lagar och förordningar. Sen finns det andra saker som det är bra att ha gemensamma. Men hela tiden skickar den signalen. Det har man inte gjort och nu har han vaknat plötsligt. Och det är väl bra att han vaknar så småningom. Börja sätta lite mothugg i alla fall. Ja, tycker jag. Som du nämnde också så har detta upprört framförallt Liberalerna som verkligen har nappat på det här och gått i gasen på att attackera Sverigedemokraterna. Den här reaktionen som har följt på uttalandet, alltså är det bara kopplat till uttalandet eller finns det några djupare spänningar mellan just Liberalerna och Sverigedemokraterna? Ja, när man hör en reaktion, han säger ju inte att man ska lämna EU. Mm. Utan då drar man ju växla på det här att nu ska Sverigedemokraterna växla. Man är inte för demokrati, bla bla bla. Men det, jag tror att det är någonting som, jag skulle säga att ett tag var att jag trodde det var medvetet. Men efter det som har hänt med Elsa Widding och allting det här så tror jag att han styrs inte av någon ambition att förhålla sig till det sagda ordet. Utan förhålla sig till spontant vad han tycker för tillfället. Med den okunnighet han har i de flesta frågor. Mm. Olle Linnaeus på Sydsvenskan menar att uttalandet om att ompröva EU-medlemskapet är en symbol för att Jimmy Åkesson kan hoppa mellan att vara en ansvarsfull maktperson och att plötsligt befinna sig i opposition mot regeringen. Delar du den analysen? Och han menar också att på det sättet kan han få Tidö-regeringen att börja vackla. Är det en analys som du delar? Jag skulle säga i det här fallet så tycker jag, så det gör jag inte det, men den erfarenheten jag har av hans ledarskap så är det här väldigt bra. Men jag tycker inte det stämmer på den här situationen. Han har ju inte sagt att han vill lämna EU. Han har sagt att han vill, om jag tolkar honom rätt, han vill markera att med kraft att vi kan inte flytta över mer makt och vill inte flytta över mer makt. Och det är väl ganska harmlöst egentligen. Att vi ska börja göra som många andra länder gör också, att vi ska börja gynna oss själva på det gemensammas bekostnad. Ja, det är bra att han till slut har insett det här, att det går inte att förändra EU inifrån utan man måste göra det här. Och framförallt så förväntar man ju se förslag i riksdagen då. Var är de? Mm. Kammaren, var är debatten i kammaren?
Det är ju jättebra att gå ut och tala, skriva en artikel i tidningen. Ja, nu har jag gjort det. Klart. Och väckt reaktioner på det. Ja, så blir det reaktioner. Ja. Och alltså det här spänningen då mellan liberalen, det har ju varit väldigt mycket den senaste tiden. Du tar ju upp Elsa Widding som just har varit väldigt påhoppad av framförallt liberalerna och ministrarna därifrån. Mm. Och sen har vi också den här konflikten som har varit om reduktionsplikten mellan Kinnunen och Pourmokhtari. Mm. Alltså det här verkar ju tala för att det knakar ganska rejält i fogarna i Tidöavtalet. Hur länge tror du egentligen att det här kommer att överleva? Jag tror att det kommer att överleva i alla fall ett år, kanske två. Men ju närmare valet man kommer så tror jag att det finns en fara för det här. Det beror på ganska, tycker jag, hur står det liberalerna då några månader före det här? Är de nere på under 0,1 eller 0,2 eller 1,2? Det tror jag har en verkan och vilken kritik de får inom sig. Sen tror jag att liberalerna kommer att bli tvungen, Sverigedemokraterna med, att för en gångs skull ta fram från Sverigedemokraternas sida några saker som man borde ha gjort. Det här är våra gränser. Precis som Elsa Widding gjorde nu när hon utsattes för en föraktfullhet och förtal. Och Jimmy Åkesson är tyst, som vanligt. Förutom när han kräver att hon ska lämna sin position. Ja visst, då är han ute där. Då är han ju snabb att tala om det här. Hon har gjort mer för det här landet och Sverigedemokraterna ute i landet. För att förstå den här klimatångestpatrullernas och konsekvenserna av den här debatten i att det behövs med vaccin och allting det här. Än vad någonsin Jimmy Åkesson har lyckats åstadkomma. Ja, så är det. Ord och inga visor. Du ska stort tack för att du var med oss idag, Roger, och delar med dig av dina tankar. Mm, tack för det. Och jag vill rikta ett stort tack till alla er som har varit med idag och sett dagens avsnitt av Nyhetssamtalet. Vi kommer återkomma igen inom kort med nya kommentarer och nya analyser på det som händer i världen. Tack så jättemycket och på återseende. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.